Ja. Kör vi på med nästa då. Ta lite papper på den här. Kanske blir något bättre nu då. Eller så blir det sämre, jag vet inte. Nästa gick. Som i alla fall inte är någon annan än mitt eget lik. Rex. En dubbel nolla. Detta gick bra, hon har och står här, kan man inte se något större läckage nu här. Och det ska ni veta att när ni tittar efter läckage och när ni ska provköra efteråt, så tar man fan inte bara börna ut i luften nu. Man måste ju binda sågspån till kåporna. Står hon och börnar som en jävla blåmes rätt ut. Händer ingenting. Det blir bara mer olja överallt. Det är liksom... som gjort det för att det ska gå åt helvete. Det är så dålig hårdhållare. Ja. Ja, jag har ett jävla tehandtag någonstans. Jag har väl säkert tagit med mig till skogen för att skruva något jävla skit där. Så jag får nöja mig med en sån här så länge. Men det går nog det, ja. Och här har farbror vårt gång och slaska utanför byxan. Ja, kom tillbaka sin jävel. Bränsle här. Då vill jag ha det där. Nej. Ska man inte ha det. Så blåmesen när höken tog och sprang iväg ut på kioska. Så. Vad är det här då? Ljudet. Ja, då ska jag kåpa av här då. Man ta den då. Så. Och så kommer det ut ett filter där. Så. Och så ska vi fram hytten. Och ta det. Så. Här under sitter en mutter. Var väldigt rädd om den där mutter. Det säger jag bara. Var väldigt, väldigt
rädd om den där mutten. Den är dels dyr och inte så lätt att få tag i. Jasså. Det var så jävligt. Stoppa i hålen då. Gick. Den berömda tian. Så. Så. Plocka lös skiten här nu. Jag ska få den med ut då. Så. Nu blir gasvajen ur där. Så. Nu ska vi hit ner och glo. Nu. Så. Och så kommer slangen ut. Ja. Vad är detta? Fan är detta? En krympslang eller? Förvandlat kul att plocka ur. En jävla pianotrå. Vet ni vad? Tror jag gör så här. Så. Ja. Han har det täta jävligt dåligt den där. Vad fan det nu är för någonting. Filter är inget fel på fast det är rosa och fint. Det var ju 85 man som har gjort det. Nu ska vi se. Draven är lite bakåt där. Nu har vi möjlighet att röra på oss. Nu ska vi se. Jag har det, jag har det. Nej.
Den passar dåligt han. Den six i saxen här. Nu är lite skarpare ändå. Så. Ja. Undrar jag. Ska ställa och såga sådär kanske. Så. Nej, då skulle den skitflytta på sig ställa. Så. Där slipper det bli platt över hela nejden här. Det är kul när man köper slang. Man mäter och mäter. Man har sig. Så åker man iväg och ska ha slang. Till vissa saker.
Men ändå så ska man inte få helt rätt. Dimension på slangen. Oh, men ta den där slangen. Det brukar vi köra med själv. Ja, då. Oh, jävlar, ja. Man brukar det. Men man kan ju vara glad för en sak då. Aj, fan, fastna. Han kommer ju inte därifrån själv i alla fall, den där slangen. Det. Det är väl bra då. Agg. Vad ska du bitas för? Man hade fått tag i änden då, så man hade kunnat nyp den jäveln. Dit någon tången, tänker jag. Nej. Alltså. Men var är det någonstans då? Skulle haft. Ja, men det. Oljan efter det. Så. Jag har hänt om man har fått plocka ner den där tankarna bara för att byta slangen. Men det tänker jag inte göra. Thank you.
Ja. Börjar hända nu i alla fall. Men... Ja, det är en stund till då.